I den här uppgiften är det en bil som väger 1250 kilo och som körs med hastigheten 18 meter i sekunden på en horisontell våt asfaltväg. Och sen så måste den tvärbromsa. Och ja, så undrar man, varför är det bättre att bromsa med rullande hjul än med låsta hjul? Och förklaringen till detta ligger i det fenomen, i den skillnad som finns i fenomenen glidfriktion och vilofriktion. Vilofriktionen är alltid något högre än glidfriktionen. Och det är därför man har utvecklat ABS-bromssystemet bland annat, därför att man vill utnyttja detta fenomenet. Och det är mekaniskt lite klurigt när man kör bil att få hjulen att inte låsa sig. Men bäst bromsverkan oavsett väglag, det uppnår du när du inte låser hjulen. På samma sätt att du accelererar bäst när hjulen inte låser sig. Det finns ingen anledning, om du nu vill accelerera snabbt, att spinna loss och slita på däcken. Det blir ingen bra acceleration av det. Och det är samma anledning, nämligen att glidfriktionen är lägre. Du vill ju ha så mycket motstånd som möjligt, både när du accelererar, om du nu vill accelerera snabbt. Men framförallt när du vill bromsa, då vill du ha så hög friktionskoefficient som möjligt. Och det uppnås som sagt då genom att inte låsa hjulen. Så det är väl en liten förklaring till A-uppgiften. Så hur ska vi nu resonera givet de data som jag har skrivit ner här? Att massan är 1250, den hade hastigheten 18 meter i sekunden, någon trycker på bromsen och bromskraften är då maximalt 7000. Vi kan anta att den är det hela tiden. Och sen blir den då stillastående. Hur ska vi kunna utnyttja detta? Jo, resonemanget är följande. Vi vet att arbete är kraft gånger väg. Vi har ingen kosinusfaktor i det här fallet. Det står inte, men vi utgår ifrån att det är... Jo, det står horisontell väg. Mm. Så därför så är kosinusfaktorn 1. Men då tänker man som så här. Bilen håller hastigheten 18 meter i sekunden. Sen bromsar man. Och sen har den då hastigheten 0 meter i sekunden. Det innebär ju att den kinetiska energin har försvunnit. Bromsen har utfört ett arbete som är lika stort som den här hastighetsminskningen motsvarar i kinetisk energi. Så det här arbetet att bromsa bilen, det skulle vi också kunna få fram genom att beräkna skillnaden i, vi kan kalla det för delta WK. Alltså skillnaden i kinetisk energi för bilen före och efter. Och eftersom det är 0 meter i sekunden efter så kommer ju skillnaden bara bli den kinetiska energin som bilen hade när den körde i 18 meter per sekund. Och det ges ju av en halv. Och jag skriver ner formen. Och sen så blir det då en halv och stoppar vi in siffror 1250 kilo. Och hastigheten var 18 meter per sekund i kvadrat då. Så den energin är ju det arbete som bromsarna har tagit bort från bilen, eller hur man nu vill uttrycka det. Så det här kan jag ju faktiskt sätta lika med kraft, alltså bromskraften gånger sträckan. De här två måste vara lika stora. Och detta ger mig att jag kan lösa ut sträckan. Så jag fortsätter här uppe. Sträckan är alltså lika med en halv gånger 1250. Nej, det blir inte bra. 1250 gånger multipliceras heter det. I kvadrat. Och så dividerar jag med kraften som är ju då 7000. Och resultatet av det, om man gör den uträkningen så får man det till 29 meter ungefär. Så nu har vi fått reda på bromssträckan. Observera här att vi idag antar, det står att bromskraften maximalt är 7 kN. Men vi vet ju ingenting om den varierar. Så nu har jag bara utgått ifrån att den håller sitt maximala värde under hela bromssträckan under de här 29 meterna. Eller under den tid det tar. Och då blir det 29 meter. Hade den inte varit konstant så hade vi fått... Då hade det blivit lite mer komplicerat. Så i C-uppgiften så får man reda på att
nu ska vi låsa hjulen, det man inte skulle göra. Då blir friktionskoefficienten 0,45. Och så ska vi beräkna friktionskraften och hur lång bromssträckan blir i det här fallet. Så uttrycket, alltså, det här är en formel som finns i era formelsamlingar. My är lika med friktionskraft dividerat med normalkraft. Och stuvar vi om i den så kan vi få ett uttryck där vi beräknar friktionskraften. Det är friktionstalet multiplicerat med normalkraften. Men normalkraften i det här fallet, den är lika stor som tyngdkraften på bilen. Därför att det är en horisontell yta. Det ser ut så här ungefär. Får ni plats med en liten bild. Det här är vår bil. Mycket fin bil. Och eftersom det är horisontellt så kommer ju tyngdkraften vara rakt ner. Men då har vi alltid normalkraften i vinkelrätt mot underlaget, så den är upp där. Och detta är ju m gånger g, så det kommer även detta vara. Och det gör att vi kan beräkna friktionskraften. Så den blir alltså det här talet my multiplicerat med m multiplicerat med g. Och sätter vi siffror så är det 0,45 gånger 1200 multiplicerat med 1250 multiplicerat med 9,82. Och räknar man ut det så får man det till ungefär 5500 newton. Och nu använder vi samma uttryck som vi gjorde tidigare här uppe, detta. Så tar vi och beräknar vilken bromssträcka det här motsvarar om nu friktionskraften minskar. Friktionskraft, bromskraft, kalla det vad du vill. I formlerna är detta ju en friktionskraft. Men i vår uppgift så kallar vi det för bromskraft. Så gör ni, sätter vi in det i samma formel som här uppe, så kommer vi att få en annan bromssträcka. 1250. Hastigheten är ju densamma. Men bromskraften är något mindre. Och det resulterar också i en längre bromssträcka. 37 meter blir det i det här fallet. Så det här är skillnaden mellan glidfriktionens och vilofriktionens effekt på bromssträckan. Man skulle kunna göra en extra uppgift här. Vad är friktionstalet i fallet med vilofriktion? Det skulle ni kunna räkna ut baklänges här. Om vi nu vet att S är lika med 37 meter i det första fallet, så motsvarar det en friktionstal på 0,45. Om S är 29 meter, om vi räknar baklänges här, så kan vi ju få fram på samma sätt friktionstalet. Så det skulle ju, om vi gör det här. Ja, alltså man behöver inte det här värdet 29 meter. Men friktionstalet i detta fallet, det är på samma sätt friktionskraft dividerat med normalkraft. Oj, konstigt än. Så det blir ju bara 7, syns detta egentligen. Den var ju 7000 här, så får vi dividera med normalkraften. Som ju då är mg, och det blir ju 1250 gånger 9,82. Och det fick jag till 0,57. 0,57. Så det är ett bättre. Ju högre desto bättre. När det gäller broms i varje fall. Bra.